Kyrkan har ju alltid haft en väldigt naturlig plats i mitt liv. Det är där jag är döpt, konfirmerad och gift. Det är där min dotter är döpt. Men jag har också gjort andra aktiviteter i kyrkan. När jag var liten gick jag på kyrkans barntimmar. Jag har sjungit i kör, jag har gått på scouterna. Så för mig har det också inneburit väldigt mycket fritidsaktiviteter. Just nu så är vi i en väldigt viktig och spännande tid i svensk politik men också i omvärlden. För det handlar om öppenhet mot slutenhet. Det handlar om nya människor som kommer till vårt land som behöver komma in i samhället. Det handlar om människor som mår dåligt, som är ensamma. För det här är en tid som kräver handlingskraft, det kräver ansvar, det kräver tydliga värderingar. Och många av de värden som har gjort Sverige och västvärlden och världen skulle jag vilja säga framgångsrika. Nämligen rättsstaten och öppenheten. De är tyvärr hotade idag, både av farliga populister men också från extremister. Och vår förmåga att stå emot de här krafterna och istället utveckla det öppna och fria samhälle med högt i tak och tolerans som vi vill ha, det är en avgörande framtidsfråga för hur vårt samhälle kommer utvecklas. Och här fyller kyrkan en väldigt viktig plats i det sociala arbetet, i integrationsarbetet, men också som en kraft som står upp mot slutenhet och som står upp för mänskliga fri- och rättigheter. Det är en av de viktigaste striderna som vi behöver ta, både i valet i höst och valen nästa år. Att höja våra röster. Det är nu det gäller.